en databas nås genom internet. Ett arkiv kan däremot vara både en faktisk plats med olika dokument och föremål och ett internetbaserat sökbart register. Sedan internet kom på 1990-talet har digitaliseringen gjort att tillgängligheten till arkiv har ökat enormt. Alla dokument och arkivens register över dem som görs tillgängliga på nätet gör att människor inte längre nödvändigtvis måste ta sig till specifika arkiv. Det går att nå mängder av arkiv från hela världen bara man har tillgång till internet. Det är ofta bara en språkförståelse och förmåga att läsa äldre handstil som sätter gränsen för vår användning av de digitaliserade arkiven. Grunden för även de digitala arkiven på internet är i regel fysiska arkiv som går att besöka. Ofta är det bara en liten del av ett arkivs material som finns digitaliserat. Det kan därför vara en bra idé att besöka arkiven på plats. Det finns många olika sorters arkiv med historiskt källmaterial som till exempel lokala stadsarkiv, regionala landsarkiv och nationella riksarkiv. Som deras geografiska namn antyder har källmaterialet i respektive arkiv lite olika karaktär. Det har olika sorters samlingar. Ett stadsarkiv har mestadels källmaterial som rör stadens och lokalområdets historia. Och här i Malmö, där jag sitter nu, har vi Malmö stadsarkiv. Ett landsarkiv har mestadels material som rör regionens historia. Det närmaste landsarkivet här finns i Lund. Och ett riksarkiv har mestadels material som rör landets historia. I riksarkivet i Stockholm finns exempelvis kungliga handlingar, dokument från centrala myndigheter och dokument som rör landets militära historia. Eftersom ett lands gränser ändras genom århundradena kan ett källmaterial för ett visst område återfinnas i flera länders arkiv. Skånelandskapen, alltså Skåne, Halland och Blekinge, har exempelvis fortfarande varit danska längre än det har varit svenska. Källmaterial som rör dem återfinns därför både i svenska och i danska arkiv. När man arbetar med arkivens och databasernas källmaterial är det viktigt att komma ihåg att arkiv och databaser alltid medför urval. Dels är det bara ett litet urval av alla dokument och föremål som av olika anledningar hamnar i arkiven. Dels medför databasernas kategorisering och katalogisering av källmaterialet med sökord att man måste söka med rätt ord för att kunna hitta det man letar efter. Problemet är att det kan vara svårt att veta vad som är rätt sökord eftersom de digitala databasernas uppbyggnad och logik kan vara svår att få en inblick i och förstå.